Tjena! Den här videon hade jag tänkt ta och dela upp i 2 delar. Så det blir lite mer som en gör det själv video. Del 1 kommer att bestå av där jag mäter upp och räknar ut hur långa mina justerbara stag ska bli till min bakvagn. Och i del 2 kommer jag kapa till dem, gänga dem och provmontera dem innan jag skickar iväg dem på lack. Jag kan börja med att gå igenom lite saker jag köpt. Jag lägger in i bild några aluminiumrör som jag köpt. Det är 3 stycken som är 90 cm långa. De har en diameter på 25,4 mm och en godstjocklek på 6,3 mm. Det gör att jag med lätthet kan gänga M16 och ha kvar mycket gods så att jag inte får någon svag punkt på stagen där. Kan visa här även. Jag har köpt länkhuven, både höger och vänstergängade med tillhörande mutter. Även dammskydd till dem så det inte kommer in massa skit när de sitter på bilen. Jag hade tänkt vi skulle börja med att mäta ut cc-måttet på det här staget. Alltså med cc-mått menar jag från centrum på hålet till centrum på det hålet. Och istället för att höfta vart man har mitten så brukar jag mäta från underkanten på hålet på ena sidan och till överkanten på hålet på andra sidan. Och här får vi ut 29,7 cm. Kan vi skriva upp det här? 29,7 cm. Det är alltså måttet från centrum på hålet till centrum på hålet. 29,7 cm. Nästa mått vi ska ta, det är faktiskt diametern på hålet på länkhuvudet. Och det är 16 mm. Kan vi skriva det här, diameter 16 mm. Och för att få ut radien på det, del nummer 2, då får vi ut 8 mm. Allt det här för att kunna ta reda på totala längden från centrum på hålet och ut till gängen. Vi ska ta ett mått till från överkanten på hålet där till nederkant på gängen. Och där får vi ut 75 mm. Skriv upp det här, 75. Och sen tar vi då 75 minus 8. Då får vi ut 67. Så 67 mm, det är från centrum på hålet och ut till gängen. Jag brukar alltid gå efter en liten regel jag har. Det här är en M16. Då vill jag alltid ha minst 16 mm gäng. Alltså in i någonting. Jag vill alltid ha det som minst. Så att jag vet att den verkligen sitter fast. Hade det varit en M10, så bara 10 mm, här vill jag ha 10 mm instick. Så vi skriver upp det här. 16 mm gäng i rör. Nästa mått vi ska ta, det är från undersidan på muttern och ut. Alla de här måtten, det blir nu så vi kan ta reda på vars justerstaget ska börja i deras ojusterade läge. Så det här blir 37 mm. Det är alltså här 37 mm. Det är alltså från underkanten muttern och ut till gängen 37 mm. Och sen ska vi komma ihåg de här 16 mm. Det är alltså det jag vill ha i gäng. Så då tar vi 37 minus 16. Då får vi fram 21 mm. Och sen kommer vi att ta 21 mm och dela det med 2. För då får vi fram vars röret kommer att börja från undersidan mutter och in på gängen.
Och det blir så mycket som 10,5 millimeter. Så 10,5 millimeter. Vi tar och märker ut det på något smidigt sätt. Så, då har vi 10,5 millimeter. För att dubbelkolla det här måttet så tar vi 10,5 millimeter och plussar på de här 16 jag alltid vill ha i gäng. Så plus 16. Det blir 26,5. Så vi kan ta och titta här. Vi ställer in den på 26,5. 26,5 och så kollar vi. Ni ser, det stämmer. Får lite skärpa. Det stämmer otroligt bra. Och det är alltså det här måttet. Från baksida gäng och in till där röret ska börja. Så det är alltså 26,5 millimeter. Men för att få fram nu från centrum på hålet och dit, då tar vi och gör så här att vi tar de här 67 som vi hade från centrum på hålet ut. Vi tar 67 minus 26,5. Det blir 40,5 millimeter. Vi kan ta och dubbelkolla. Ställa in på 40,5. 40,5 kan vi se. Ungefär därifrån och in till centrum. Och det stämmer riktigt bra det med. Och nu när vi ska ha en på varje sida så sätter vi ett gånger här och gånger med 2. Då får vi ut 81 millimeter. Och de här 81 millimeterna, de gör vi om till centimeter. Flyttar hit upp. Minus 8,1 centimeter. Då får vi ut den totala längden på staget. Det blir alltså 21,6 centimeter. Det är den totala längden jag kommer att vilja ha på mitt justerstag för att kunna justera de här inåt och utåt. Min totala justering kommer bli 21 millimeter. Jag har 10,5 på båda sidorna här. 10,5 millimeter både inåt och utåt på båda sidorna. Inåt och utåt. Och slår ihop dem så blir det en tot på 21 millimeter. Så det är min totala justering på röret. Eller på staget. Och då kommer jag även att behålla mina 16 millimeter på båda sidorna här som är gängade. Som alltid finns. Som alltid sitter i röret. Vi har även några fler mått vi ska ta. Vi tar bredden här över länkhuvudet. Det är 21 millimeter. Jag kan göra så här. Länk kallar vi den. 21 millimeter. Så tar vi det originalstaget som är här. Här får vi ut 38 millimeter. Kallar vi för stag. 38 millimeter. Och sen för att få ut diffen mellan de här stagen. Då tar vi 38 minus 21. Då får vi ut 17. Och sen tar vi 17 delat med 2. Det blir 8,5 millimeter. Och det är skillnaden mellan dem. Jag behöver 8,5 millimeter på båda sidorna för att kunna få det att passa utan att glappa. Kan ta lite mått till faktiskt. Vi har på länkhuvud har vi som tidigare som vi såg om en diameter på 16 millimeter. Så vi har 16 millimeter på länken och
på originalstaget har vi 12 mm. Så skriver vi 12 på stag. Det gör att jag kommer måste sätta en reducering här inne. Så att jag kan använda originalbultarna istället för att måste börja borra upp alla fästen i bakvagn. Det är bara extra jobb. Och jag kan passa på nu och berätta att jag har inlett ett samarbete med Speeding. Och de här reduceringarna hittar man på deras sida. Jag kan starta upp datorn och visa er. Jag har ganska tur med de här reduceringarna. För de säljer på Speeding, de får en total bredd på 37 mm. Och det gör att det kommer att passa riktigt bra. Jag kanske måste lägga en liten bricka någonstans för att få det tajt och fint. Men som sagt, vi klickar runt lite på sidan här. Ni ser att det finns precis allt som ni behöver för att göra egna stag. De har länkhuven, de har justerstagen, de har dammskydden. Ni ser, de har ju i princip allt för att kunna fullfölja ett projekt. Det är allt från bränslepumpar till justerbara stag. Du kan göra precis allt med deras hjälp. Så klicka in på deras sida och kolla igenom sidan. Så hittar ni säkert någonting ni behöver. Och var absolut inte rädda att kommentera och fråga om det är någonting ni undrar. Så jag svarar så gott jag kan. Det finns absolut inga dumma frågor. Tusen tack för att ni tog er tiden att titta på det här. Så syns vi i nästa avsnitt då jag ska tillverka stagen.